Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra avsnittet sammanfattade vi om vad förra säsongen handlade om. Vi lyfte ännu en gång fram den fantastiska insatsen som Boris Ersson gjorde 1994 när han åkte ner till Sydafrika och bara nyfiket frågade runt. Vi lyfte ännu en gång fram programmet som Kalla fakta gjorde i samband med att Sydafrikaspåret verkligen blev aktualiserat 1996 i samband med att Dakok bara i förbifarten nämnde vad som hänt Olof Palme. Om det fortfarande finns en osäkerhet i vilka som ligger bakom, uppmanas att titta på dessa 15 minuter ännu en gång för att verkligen förstå vilken information Boris kom hem med. Det är nämligen en mycket viktig förutsättning för att verkligen ta till sig resten av denna serie. Det är en mycket viktig förutsättning för att förstå alla turer av desinformation och vilseledanden som svenska myndigheter bjöd på för att verkligen tysta ner hela denna tydliga bakomliggande motivbild. Allt detta sammantaget kommer att förklara svenska politikers mörkläggande och styrande över myndigheter och media. Det kommer också förklara hur Sverige ser ut som det gör idag. Det finns nämligen ingen bättre och mer rimlig förklaring till hur politiker i Sverige har bedragit den svenska befolkningen i snart 40 år och vilka kostnader det har fört med sig för vårt samhälle. I denna del kommer vi att fördjupa oss mer kring hjärnan bakom mordet, Craig Williamson. Vi kommer att börja med att försöka förstå vilka otroliga resurser som Sydafrika hade för att motarbeta motståndet mot apartheid. Även att detta gjordes långt utanför Sydafrikas gränser och att det gjordes på flera platser i Europa. Så för alla de som tycker Sydafrika ligger långt borta, även vid tiden för mordet, behöver verkligen fördjupa er i vilka dåd som regimens säkerhetsagenter låg bakom, runt om i Europa. Men det är otroligt viktigt att förstå just personen Craig och vad han är kapabel till. Hur han genomför sina dåd. Precis som vi tog upp i förra avsnittet, så är det så viktigt att förstå hur denna person verkligen njuter av att lura och bedra, som den superspionen han är. Det är först då man förstår vad drivkraften och de bakomliggande motivbilderna kommer ifrån, när han själv ser sig som bara en beordrad soldat i den sydafrikanska regimens tjänst. Hur Craig infiltrerade IUF-organisationen med den svenska ledaren Lars-Gunnar Eriksson fick alla reda på i förra avsnittet och i Kalla fakta-programmet. Men hur långt detta gick behöver vi verkligen titta närmare på. Vi läser därför hur stolt Craig är, när han även kom mycket längre än så, i Expressen från den 5 oktober 1996. Rubriken på artikeln är alltså: "Jag lurade skjortan av dem." Spionen skrev riksdagstal åt Mats Hellström. Den sydafrikanske superspionen Craig Williamson gör sig ända in i den svenska demokratins hjärta, riksdagens talarstol.
Där stod Mats Hellström och läste högt ur superspionens tal. Jag lurade skjortan av dem, avslöjar Craig Williamson för Expressen. Craig Williamson, 49, jobbade i 17 år som hemlig agent åt Sydafrikas underrättelsetjänst och pekas nu ut som den som organiserade mordet på Olof Palme. Williamson hyllades som hjälte i hemlandet när han under 1970-talet nästlade sig in i det svenska apartheidmotståndets innersta cirkel. Jag skrattade för mig själv. Där satt jag, en sydafrikansk agent, och skrev tal åt svenska politiker som ledde kampen i världen mot apartheid, säger Craig Williamson när Expressen träffar honom i Angola. Craig Williamson fick snabbt en hög post inom International University Exchange Fund, IUF, i Genève som biträdande chef. Han blev den svenska chefen Lars-Gunnar Erikssons högra hand. Minst 2 gånger. När Williamson avslöjades som spion blev det känt att han spökskrivit åt svenska politiker, oklart vilka. Men Craig Williamson berättar nu för Expressen att en av dem är socialdemokraten Mats Hellström, som senare fick flera ministerposter. Det var många gånger, jag minns inte på rak arm. En gång handlade talet om varför Sverige inte satte större press på sydafrikanerna efter att ANC-aktivisten Steve Biko torterats till döds i säkerhetspolisens fängelse. Jag tror att jag skrev något om att Sverige borde agera i FN också. Ett annat tal handlade om den vita polisens grymheter mot de svarta under upploppen i Crossroads i Kapstaden. Expressen har gått igenom Mats Hellströms tal om Sydafrika under den här tiden. I november 1978 frågar han dåvarande utrikesministern Hans Blixt om statsrådet tänker ta initiativ i FN eller andra organ som syftar till att rädda staden Crossroads i Sydafrika från förstörelse och dess befolkning från tvångsförflyttning. I ett annat tal citerar Mats Hellström, som då var en lovande riksdagsman, en sydafrikansk som klagar över att Sida snålar med bidragen till befrielsekampen. Det väcker irritation inom Sida. Och Craig Williamson lyckas på ett utstuderat sätt föra in en kil i det svenska biståndsarbetet. I ett avslöjande brev som IUF-chefen Lars-Gunnar Eriksson skriver till Craig framgår att IUF använde Mats Hellström som sin lobbyist i Sydafrikafrågor. Eriksson skriver till Craig: att Mats tog upp frågan har visat sig kontraproduktivt och har återigen gjort oss, och mig i synnerhet, till syndabock för Sidas byråkratiska frustration. Han fortsätter: men jag bryr mig inte så länge vi A. får pengarna och B. får ännu mer nästa år. Sedan föreslår Eriksson att Mats Hellström ska ordna en lunch som IUF betalar med chefen för Afrikabistånd inom Sida för att släta över. Viktiga uppgifter. Idag sitter Craig Williamson i Angola och skrattar åt hur han lurade Palmes pojkar. Socialdemokraterna Mats Hellström, Pierre Schori och Bernt Karlsson. Via Schori, Hellström och Karlsson fick jag massor med viktiga uppgifter som jag förmedlade, säger Craig Williamson. Det handlade till exempel om ANC-folk i exil i Sverige eller England. Hela tiden rapporterade jag hem. Säkerhetsagenterna hemma visste var de skulle plocka upp svenska biståndspengar. Vi stal dem på posten och sen spred vi rykten att fackföreningsfolk och andra som var mottagare av biståndet hade försnillat. Dog 1990. Daisy Farm, säkerhetstjänstens ökända spion och tortyrcentral utanför Pretoria, byggdes av Craig Williamson med svenska och danska biståndspengar. Det blev ett hårt slag för Lars-Gunnar Eriksson när Williamson avslöjades som spion. IUF smulades sönder. Williamson befordrades. Lars-Gunnar Eriksson dog i en hjärtattack julen 1990. Dessförinnan hade han flera gånger hotats till livet av sin gamle vän. Hoppas ni nu mer kan förstå att det inte bara handlade om att stjäla lite pengar från IUF. Det gav alltså Craig otroliga möjligheter att närma sig svenska politiker och suga ut ännu mer information om vart och hur pengarna skulle transfereras. Vi läser även upp kommentarerna från de inblandade socialdemokraterna. Mats Hellström, larvigt.
Mats Hellström bekräftar att han träffat Craig Williamson 2 gånger, kanske någon ytterligare gång, och skakat hand. Mats Hellström är numera ambassadör i Bonn. Han säger att det var ett trauma för apartheidmotståndare i Sverige när Craig Williamson avslöjades som spion. Men Mats Hellström fnyser åt ordet spökskrivare. Larvigt. Jag tog in underlag från olika håll. Även IUF. Sedan gjorde jag en egen bedömning. Jag är faktiskt inte en person som läser upp andras tal. Craig Williamson nämner 2 tal som han ska ha skrivit åt dig. Ett om Steve Biko och ett om Crossroads. Jag har tittat på dina tal och du tar också upp detta. Jag tar in underlag från olika håll. Sedan gör jag en egen bedömning. Olika håll. Hade ditt budskap varit detsamma om inte Craig Williamson hållit i pennan? Det har han inte gjort. Jag har tagit in material från olika håll. Jag är inte så dum, någonsin, att jag litar på en enda källa. IUF såg dig som sin kanal in i riksdagen. För dem var jag naturligtvis en viktig person. Och självklart har jag krävt mer bistånd för Afrika. Biståndsminister Pierre Schori tar också lätt på superspionens uppgifter om sin roll som spökskrivare. Det är väl inte så konstigt. Han infiltrerade ju under en tid. So what? Känner du till att Williamson hjälpt Eriksson att skriva tal som Hellström läste i riksdagen? Nej, det gör jag inte. Men det är väl mycket möjligt eftersom de jobbade tillsammans. Det är väl inget märkvärdigt med det. Självklart ska ambassadören försöka släta över allt genom att försöka blanda upp informationen med att det var mycket han hämtade från olika håll. Faktum är att han träffat Craig själv. Han har tagit upp de ämnen som Craig nu redogör för. Skulle Craig verkligen ha försökt hitta Hellströms tal och sedan själv hittat på att han just lyft fram dessa ämnen? Självklart inte. Dessa uppgifter är mycket trovärdiga och vittnar om hur naiva och godtrogna svenska politiker var på denna tiden. Det vittnar såklart också om hur Craig bedrev sitt spionarbete och hur han lyckades nästla sig in bland högt uppsatta socialdemokrater. Men samtidigt vittnar det om hur stolt Craig är för det han lyckades med. Det är här man verkligen måste förstå vad som driver Craig i hans avskyvärda handlingar han utförde i regimens tjänst, speciellt mot Sverige och dess ledare Olof Palme, som vid tiden för mordet var regimens fiende av staten. När man väl får en inblick i hur Craig infiltrerar och bedriver sin verksamhet är det bara att fundera på hur lätt det verkligen var för Craig att lura mindre kritiska och oinsatta personer på Kreta för att komma nära Olof Palme utan att han anade något. Men mer om det kommer framöver. Det är även otroligt viktigt att förstå att Craig sågs som en hjälte efter alla saker han genomförde i regimens tjänst. Vad tror ni grundläggande bakomliggande motivbilder till hur personer beter sig egentligen handlar om? Men framför allt, förstår ni varför grundlurade socialdemokratiska politiker absolut inte ville att mer kring Craigs bravader skulle komma fram? Förstår ni att socialdemokratiska högt uppsatta politiker hade alla möjliga bakomliggande skäl till att fortsätta mörklägga även den här historien som alltså kommer fram 10 år efter mordet i samband med att Sydafrika äntligen lyfts fram i ljuset? Men för att förstå mer om Craig och tiden efter mordet på Olof Palme läser vi en annan artikel i Expressen redan från 1987. Här lyfter vi fram viktiga belägg om vad Craig sysslade med tiden efter mordet på Olof Palme. När Craig försöker att bli invald i det sydafrikanska parlamentet, men att han sedan för en mycket framträdande roll som verkligen kan bekräfta hur uppskattad han var av regimen i Sydafrika för det han gjort. Sydafrikas mästerspion Craig Williamson förnekar att han har haft något att göra med mordet på Olof Palme. Nu tänker han stämma de tidningar som påstått detta. Bilden togs för en månad sedan under valkampanjen. Rubriken är: "Jag har inte mördat Palme".
Den sydafrikanske mästerspionen Craig Williamson förnekar bestämt att han skulle ha något att göra med mordet på Olof Palme. Den anklagelsen framfördes i Svenska Dagbladet igår. Till Expressen säger Williamson: de måste vara fullständigt galna. Enligt Svenska Dagbladet undersöker Palmespanarna nu ett sydafrikanskt spår. Enligt en uppgiftslämnare skulle Olof Palme ha mördats av 3 sydafrikanska polisagenter som tog sig till Sverige en tid före mordet. Hjärnan bakom mordet, säger tidningens uppgiftslämnare, var den kända sydafrikanske mästerspionen Craig Williamson. Uppgiftslämnaren säger också att mordplanerna godkänts på hög nivå i Sydafrika. Motivet bakom mordet skulle ha varit Olof Palmes engagemang i kampen mot apartheid i Sydafrika. Kandidat i valet. Williamson driver ett finansbolag i Johannesburg. Han ställde upp som regeringspartiets kandidat till valet i början av månaden, men lyckades inte vinna någon plats i parlamentet. När Expressen ringde upp och berättade om Svenska Dagbladets uppgifter blev han mycket upprörd. Jag har inte mördat Olof Palme. De måste vara fullständigt galna om de tror det. Palme utgjorde inget allvarligt hot mot Sydafrika. Våra fiender finns i första hand i Lusaka, Zambias huvudstad. Craig Williamson tycker det är konstigt att tidningen publicerar dessa uppgifter utan att först be honom om en kommentar. Nu tänker han stämma Svenska Dagbladet. Även om jag så skulle bli tvungen att resa till Sverige så kommer jag stämma tidningen. Jag hoppas att de har gott om pengar, för jag kommer att stämma dem tills jag äger tidningen. Inte skakad. Svenska Dagbladets chefredaktör och ansvarige utgivare Hans L. Zetterberg är inte direkt skakad av detta hot. Zetterberg säger bara: han är välkommen. När Craig Williamson inte lyckades bli invald i parlamentet blev han istället medlem av presidentrådet. Det är en grupp framstående vita sydafrikaner som fungerar som president P.W. Bothas personliga rådgivare. Williamson är med andra ord en inflytelserik person i Sydafrika. Hans kompanjon i finansbolaget är emellertid en mycket tvivelaktig herre. Han heter Mario Rixi, är född i Italien och har mycket nära förbindelser med regimen på ögruppen Seychellerna. Han är bland annat efterlyst i England sedan han organiserat telefonavlyssning av exilseycheller där. 1981 genomförde en grupp legosoldater från Sydafrika ett misslyckat kuppförsök på Seychellerna. Då ryktades det att de hade officiellt stöd från Sydafrika. Legosoldaternas ledare mördades sedan under mystiska omständigheter. Mario Rixi har suttit i fängelse i Italien för svindel. Täckmantel. 1970 greps han i Schweiz med förfalskade sedlar på sig. Han utvisades senare ur landet. Williamson och Rixis firma är officiellt ett helt respektabelt finansbolag. Invisa rykten gör dock gällande att detta bara är en täckmantel och att bolagets verkliga uppgift är att fungera som mellanhand för utländska företag som tvingas lämna Sydafrika. Williamsons firma hjälper dem alltså att fortsätta göra affärer i Sydafrika, även sedan de officiellt gjort sig av med alla intressen i landet. Tidigare var Craig Williamson en mycket framgångsrik agent i Sydafrikas mäktiga och fruktade underrättelsetjänst. Han infiltrerade radikala studentorganisationer inne i Sydafrika. Sedan flyttade han sin verksamhet till Genève. Där infiltrerade han International University Exchange Fund, IUIF, en organisation som förmedlade mycket stöd till apartheidmotståndare inne i Sydafrika. Han fick också en god insyn i befrielserörelsen ANC:s arbete innan han avslöjades 1980. Ska man detaljtolka rubriken, så har han faktiskt rätt. Det är inte han som mördade Palme, att det var han som sköt. Men det var han som planerade allt. Men sedan ställde legosoldaten och yrkesmördaren Anthony White vid Ekorima-hörnan. Men det viktiga är att 1 år efter mordet på Olof Palme så är Craig alltså delaktig i en valkampanj för riksdagsvalet. Allt detta tyder på att hans insatser som superspion åt regimen nu är över, när han skyltar med sig själv på detta sätt.
Det kan inte vara så bra för denna man att visa sig, om han nu tänkt sig att fortsätta sin karriär som spion. Men det är alltså de mycket viktiga uppgifter om vilken roll han senare fick, som verkligen tyder på att han blev befordrad för de insatser han gjort för regimen. Att han blev en inflytelserik person. Det visar alltså att han inte skulle kunna sättas dit för det han tidigare gjort. Kom även ihåg Kraigs koppling till den kriminella Mario Rixi, vilket vi kommer att återkomma till framöver. Så bara efter ett år efter mordet på Olof Palme, så visade det sig att Kraig inte längre är någon hemlig superspion, utan en uppenbart skyltande politisk representant och en personlig rådgivare till presidenten. Kan man bli mer befordrad för sina tidigare insatser? Ur ett svenskt perspektiv, med alla trovärdiga tips som kom in honom Kraig som hjärnan bakom mordet, tyder väl allt detta även på att Kraig inte alls skulle komma att bli utpekad mer för inblandningen. Allt tyder mer på att han skulle lyftas fram, för att ingen skulle kunna komma åt honom. Lägg även märke till hur snabbt som Kraig hotar med att stämma tidningen, för de uppgifter de lyfter fram, och samtidigt är säker på att till och med ta över den. Man får en mycket stark uppfattning om att detta redan var en planerad strategi. Att tidigt gå till motangrepp mot svensk media, som gav sig på de sydafrikanska agenterna. Det är också något vi kommer att djupdyka i mer framöver.